Där är vi igång. Vad härligt. Välkomna Där. till Berg tittar in. Vi har med oss Leo idag på premiärvisningen. Hur är läget? Jo, det är bra. Sitta här i Marbella. Ja. Stort att få mig här. Först ut. Ja, men det är ju otroligt alltså. Vi tar ju den enklaste och härligaste gästen vi kan tänka oss från början, va? Ja, jag är för fast. Det här blir bra. Men du, hur är vädret i Marbella? Jo, men det är bra faktiskt. Det var varmare än jag trodde. Det var väl en 18-20 grader igår när vi tränade i solen, så att det var väldigt skönt. Och nu ser det bra ut. Ser helt blå himmel. Det låter ju helt perfekt Ja, alltså. så det blir nog bra. Ja, precis. Skönt att slippa Dubai, tänker jag. Inte behöva åka till den värmen. Ja, nej, det hade blivit lite för mycket, tror jag. Ja. Nej, men 18-20 grader låter ju helt Nej, men det här är perfekt. perfekt, perfekt fotbollsväder faktiskt. Men nu, resan ner, hur gick det egentligen? Det var ju, det finns ju bättre tillfällen att resa alltså. Det blåste ju en del. Ja, det kan man säga. Framförallt starten från Landvetten, det var nog bland det värsta jag upplevt i alla fall. Det var blåsigt och skakigt och jag vet, det var panik och folk skrek och jag visste inte riktigt vad som skulle hända. Men det lugnade ner sig ändå rätt bra. De löste det, så att det blev lugnt sen. Men det var skakigt där i början. Ja, alltså det blåste ju något satan här hemma. Så det var ju helt Ja. otroligt. Det var ju först när jag pratade med Malin igår som jag förstod att just det, ni reste ju ner i det Ja. vädret liksom. Nej, man var inte så här supertaggad på att gå på planet när man liksom skulle ta sig ut. Man kom knappt ut genom dörren för att det var blåste liksom. Ja. Ah. Så, Ah, men jäklar det alltså. gick bra. Vem hanterar det bäst och sämst? Sämst var ju Gustav Bergen. Han fick ju någon form av panik där. Och bäst får man ändå, jag får nästan ge mig själv den. För jag fick ju ta hand om Gustav och ge han på sig och allt möjligt så att han skulle bli lugn och andas. Så att det var, men Jäklar. ja. Men det var han jag satt bredvid, så det var han jag märkte mest. Men annars så, jag var ju lika rädd. Ja, men han fick ju mig att lägga fokus på honom istället. Så det var ju skönt. Jag tänkte inte så mycket på att skaka. Bra då blir det lite att ni hjälper varandra. Du fick Ja, fokusera exakt. på något annat och han fick hålla i dig när det blåste liksom. Ja, exakt. Men då vet man det, då är det dig man ska hålla i. Ja, det vet jag fasiken. Men det blev bra. Ja, men likadant, anledningen till varför du är med på första premiären här liksom. Ja, Lugna, det sköna är killen liksom. exakt. Svinbra. Precis. Men ni hade, var det träning igår eller? Ja, vi hade två träningar. Ett gym och ett fotbollspass. Och det lades ju ut det här liksom talet som Foyston körde. Det var ju lite Ja, just rys det. på det Ja. måste jag säga. Jäkla härligt snack. Är han bra på Ja, sån motivationssnack liksom? nej, men det får man väl säga. Han är en andra gång där med sin engelska, så det blir ju, framförallt i den videon så blir det jäkligt mäktigt. Men han är bra på att hålla i de pep-talksen. Ja, och för er som inte har sett videon så är det väl, det handlar egentligen om att man går runt med BK Häcken-trycket på bröstet och att man ska känna en stolthet över det och så vidare. Och in på Häckens sociala medier och kika på det om ni har missat det, för det var jäkligt gött snack. Man satt själv och blev lite sådär, fasen vad fint. Ja, den får man in och titta på. Ja, verkligen. Du, träningen, om vi börjar med vem som var bäst. Vad fick vi nu? Johan, spexan Johan. Bergen borde borde fått en fått en Landvetterbärs. där. Alltså grejen är, om vi nu ska knyta an till det som är där, så är ju jag en sån som, jag har ju i alla år aldrig fattat folk som tar liksom en öl eller liksom en jäger klockan 7 på morgonen när man ska iväg och flyga. Men Nej, på det senare är år så är det
Ja, du jag gör sitter det. där själv och ja, det är helt sjukt alltså. Bara för att lugna nerverna. Jag vet inte vad det är. Det har liksom kommit senare på den här. Så Ja, jag är jag är inte, en av jag kan dem. tänka, ja, skulle jag vara där skulle det nog bli att jag skulle behöva spy sen, så att det, Ja, det är så illa. ja, nej, Ja, men det får, kommer senare idag kanske. ja, ni fick ingen Landvetterbärs helt enkelt, kan vi Nej, svara det Johan. blev det tyvärr Nej. inte. Jäkla synd. Men nu Ja. tillbaka till träningen. Ja. Vem var bäst på träningen? Var det någon som liksom bara gled runt och på moln liksom, första träningen? Ja, gled runt på moln vet jag inte. Det var väl en bra träning. Liksom. Det var tufft igår. Vi sprang mycket och det var mycket. Det var 5 mot 5 och sånt. Det var mer träning liksom igår. Bara inte tänka så mycket utan mer köra, springa mycket och så tycker jag liksom att det var en bra träning. Alla var bra, men om man ska ta någon så är väl Benny, tycker jag. Alltså han sticker väl ut. Tycker han har gjort, varit bra ända sedan vi drog igång. Så att det är väl. Han såg ju jäkligt fin ut både mot Norrby och mot Fredrikstad här senast. Ser ju Ja, riktigt nej, pigg ut exakt. alltså. Ja, nej, han ser pigg ut och så det är väl han. Sen, jag var inte så dum heller igår faktiskt. Jag hade några fina sekvenser, Gött. men nej, men jag tycker över stora hela så tycker jag att vi gjorde allihopa. Det var en bra träning igår. Det var bra start på lägret. Vad säger man om hans Alhaji Diouf-frilla? Jag älskar den faktiskt. Ser ut som han Han brinner passar där när han skitbra. springer. Han är mäktig alltså. Kommer Ja. du ens ihåg Alhaji Diouf? Nej, jag kommer inte ihåg att jag hade Diouf, men jag Nej. tänkte att jag antagligen har samma frippa som Benny. En senegalesisk fotbollsspelare som, jag vet inte om det var han som sänkte Sverige 2002 tror jag det var i VM. Men han gick väl till Liverpool sen och var rätt strulig, men han körde den här frillan. Men Ja, mäktigt. 2002, då var det inte många år. 4 bast, så det är Så inte det är ursäktat. superminnen. Ja. Ja. Det är grymt. Men det är ännu så, lite svårare fråga då. Vem var sämst på träningen? Var det någon som Sämst liksom på gjorde en träning. sån, alltså du vet, bara sköt över hela träningen liksom? Nej. Berggren kanske fortfarande var skärrad efter flygturen. Nej, han är igång nu. Han är ju, var ju, låg ju med covid där ett tag, men han är igång nu. Han är supertaggad, så att han var ju inte. Han kör som fasen, vet du. Så att han var. Nej, jag vet inte. Jag kan inte säga någon som var sämst. Jag tycker att alla är svingoa, så att det är svårt. Nej, Det är. och mest någon som trampade på bollen och snubblade och hade en sån sketdag liksom. Foyst, de var ju med i kvadraten i början, så att det var ju sådär prestation från hans sida. Men det är väl ändå. Han har inte Annars varit tycker någon jag att. stor fotbollsspelare. Nej, jag Eller vet han inte. är Han det är inte nog i alla bara. fall. Nej, jag vet inte. Nej, han. Nej. Han får, kvadraten där, den får han ta på sig faktiskt. Men då Men utnämner annars vi tycker jag att det honom var till en den då. jämn nivå. Det var ingen som hade någon sån super choke igår. Ja, men vad bra. Vad bra. Ja. Du, jag var och kikade på matchen mot Fredrikstad här i torsdags var det väl va? Och då tyckte man ju lite, alltså som det är med träningsmatcher och sånt, så kan man ju tycka liksom att det är lite tråkigt. Eller tråkigt, men det byts väldigt mycket. Och jag tror till och med det var väl spelare som byttes ut och byttes in igen. Bland Ja, annat Benny exakt. tror Ja, jag. han och Uddenäs. Just det, just det. Men det var ju, jag måste säga att det man tog med sig av den träningsmatchen var ju egentligen andra halvlek. Det var ju riktigt kul att se alla de här unga spelarna. Det var ju, kan du berätta om dem? Vad ska vi se, nummer 9 där, Filip Trang, vad heter han? Filip uppe på Så. topp. Ja, Filip i alla fall. Ja, Så precis. efternamn. Nej, men ja. Duktig. Ja, men jag upplevde det var bra go på dem. Och så Bosic heter han, mittfältaren där också. Det kändes som de bara kom in och tog över. Det bara Semia, virvlade liksom. Jäkligt kul att se faktiskt. ja. Ja, Är nej, det men så någon är av det. dem som du tänker skulle kunna ta plats redan i år liksom? Det är svårt att säga, men jag tycker att de. Sen jag kom till Häcken så har ju Semir och Filip,
Man har ju sett dem, varit uppe och tränat mycket och såna här grejer. Jag tycker att de har utvecklats jättemycket. Och som man såg där mot Fredrikstad, jag spelade ju 15 minuter där i början med dem och det var en jäkla rörelse och jag tycker vi spelade riktigt bra och jag tycker de gör jättebra, så att det är svårt att säga, det är inte jag som bestämmer så, men jag tycker att de gör det riktigt bra, så att det är bara att de fortsätter köra och visar i sådana matcher liksom när de får chansen. Ja, det var riktigt kul att se faktiskt. Det var väl ett gäng byten som sagt och ibland kan ju det lite, vad ska man säga, ta död på matchen lite. När det byts så mycket, för oss som tittar på såklart. Ja, Sen så exakt. förstår jag att ni vill få ut grejer och alla ska testa och sådär. Men det var nästan tvärtom. Alltså, andra halvlek var ju skitkul att se Ja. i torsdags här. När det var sånt, blev sånt jäkla fart liksom. Så det är riktigt grymt. Du, hotellet och så, är det ett fint hotell? Bra hotell? Ja, jättebra. Jag har inte hunnit se så mycket, men ligger fint här. Massa golfbanor runt omkring och sen är det väl 10 minuter till fotbollscentret där vi tränar och bra mat. Precis ätit frukost också. Jättegod frukost. Så att nej, jag är hittills superbra. Sover ni tillsammans i rum? Delar ni rum eller är det liksom eget rum Ja, allihopa? nej, vi delar rum. Man bor två och två. Och du bor med? Gustav Berggren. Ja, det är ni två. Han släpper inte dig nu efter den flygturen? Nej, nej, jag släpper inte han heller. Det är vi två, vi sitter Ja, ihop. vad grymt. Ja, det är bra. Men Ja. var det någon som fick liksom drömhotellrummet? Per Mathias, knep han liksom det sviten typ? Nej, men Per Mathias, han är inte här. Han kommer ner. Han har varit sjuk, så han kommer väl ner om några dagar. Okej. Ja, det var mer Så än vad han jag är inte visste. här nu. Men Nej. antagligen så sitter då är det väl en svit att vänta på honom. Det Misstänker det. tycker jag han är värd faktiskt. Men annars Ja, så han har lite spelarrummen ser svit. likadana ut. Ja, det är så. Det var ingen som fick liksom ett sånt drömrum liksom. Nej, det var. Nej. Vi har ju alla på samma våning där, samma rum. Sen vet jag inte hur alla andra har det här. De som är med. Mediatjejerna har väl också varsin svit. Så jag vet Malin inte vad kanske de gör. knep det bästa rummet. Du, det är mycket möjligt faktiskt. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Eller Martin kanske. Att han Ja. känns som en sån, när han känns som en sån här ödmjuk, bara nej, inte ska väl jag, typ och sådär. Nej, nej, exakt. Jag håller med. Ja, det är grymt. Hur ser det ut annars liksom runt omkring? Hur mycket kommer ni hitta på liksom? Kommer ni köra? Jag tänker att det finns ju möjligheter till att spela padel i landet ni är i. Men liksom, finns det sådana möjligheter runt omkring också, eller är det liksom fokus fotboll hela tiden? Nej, det finns ju massa saker runt omkring, men vi har ju två pass. Vi är lediga, vi har en dag ledigt, men annars är det två pass per dag liksom. Och mycket, så att det är inte så, vi fick ju schemat, så det är inte så mycket tid över till annat. Det finns väl någon dag eller några. Ja, det är väl måndagen. Det är måndag vi är lediga, då är det väl då man kan hitta på. Annars har vi ett fullspäckat schema som är fokus, det är fotboll. Men kommer det, planerar man in någonting på måndag då, eller blir det liksom bara lek och hopp, fri liksom, Nej, det alla får får göra vad de nog, vill? jag känner att det får bli spontant. Ja, men vi har ju, det är paddelbanor, det är väl Spanien, det finns väl paddelbanor i varenda hörn här. Så det ska Precis. väl gå att hitta om man vill spela paddel eller några tycker väl om att spela golf. Så att det, nej, det finns ju att göra. Ja, men det låter ju svinbra. Ja. Du, vi ska runda av här. Du ska vidare och jag ska faktiskt jobba idag också. Så man får hitta på lite grejer på dagarna här så man håller Ja, sig sysselsatt. ja. Men vi vill egentligen bara uppmana, lite kul, släng in kommentarer som ni vill, ni som tittar och lyssnar. Det är bara kul att få in det och så har vi en ny gäst imorgon. Vi kan väl inte riktigt avslöja det än. Men Återstår att se. det kommer bli minst lika bra. Ja. Jag tror bara kommer bli bättre från här. Tror du det? Nej, fasen. Det Ja. här är ju perfekt start med Leo liksom. Ja, det här är en svinbra start, men sen när folk, de i laget sitter och kollar nu, så de vet ju allt misstag, så de kommer komma sen och lösa allting. Men jag ska se här om vi kan få lite mer grillfrågor.
Tror du jag hade uppskattat det? Eller? Lite klurigare Grillningar, ja. frågor. Ja, det har varit kul. Ja, men jag ska kika på det och se om vi kan få till lite bättre där. Men du ska ha Svinbra. jättetack för att du tog dig tid, Leo. Ja, Härligt men att få tack själv. snacka med dig. Tack Och själv. så slit Alltid inte lika ut dig roligt. där nere i solen nu. Nej, nej, nej. Det ska mycket resorbas så klarar man sig. Ja, det är gott. Ha det bra allihopa nu. Ha det så bra. Ciao. Nej. Är vi inte live nu, va?